Hitet iväg. Vi kallar för starten tredje hitet. Nummer 1 Jenny Karlsson, Växjö. Nummer 2 Emma Tall, Växjö. Nummer 3 Matilda Järnsmed, Värnamo. Nummer 4 Karin Adolfsson, Skövde. Nummer 5 Lisa Andersson, Skövde. Nummer 6 Martina Johansson, Kalmar. Nummer 7 Linn Johansson, Ösa. Och nummer 8 Klara Lindekona, Viberg. Följer vi andra hitet in med mål. Och det blir bana 4 Ida Albrat som vinner på 35-99. Klartecken och vi gör det.